så jag vann det 78:e kriget. Om sumobrottning. Anton, ska vi köra det var då solen slocknade. Ska vi köra sumobrottning? Alltså fatta om solen blir emo och typ... Nej, du får inte vara med. Men om solen blir emo och typ slocknar, då dör vi. Nej, kör du på dig själv, Einstein? Du får en svart peruk och solbrillor och vi ser dem inte. Och jag bara, ah, vad fan? Vem släckte vi solbränna? Man börjar sig själv. Men är det inte så här att ifall solen skulle slockna, då skulle det ta 10 minuter innan vi märkte något? 8. 8. Ja. Ja, och ifall en annan stjärna, som om vi säger att den är 10 miljoner ljusår, då tar det väl 10 miljoner år för oss att se det? Närmaste stjärnan är 4,6. Detta är fysikprogrammet. Starring Anton Springerman och Anton Rutsberg. Förklara lite mer om vad du menar med stjärnorna. Jo, alltså närmaste stjärnan, bortsett solen, är ju den Centauri-stjärnan. Den är 4,6 ljusår bort från oss. Det betyder att om den slocknar nu så kommer jag först veta det om 4,6 år. För ljuset föras hit då. Okej, Anton, en till fråga. Ja. Vart är vi just nu? Vi är på jorden. Ja, men alltså, vart på jorden? Linköping. Okej, vi är närkon. Närkon. Vet du vad det betyder? Ja. Det betyder att ingen har någon liv och ingen bryr sig. Är det sommarlov nu? Okej, så det var allt vi hade för idag. Och nu kommer typ eftertexter. Right here, right now.